Det är en gammal ex-pojkvän, så där. Vi får se vad han, om det var, Ska vi se om det var han äkta, hur mycket han tyckte om mig. Ja, men det gjorde han. Det var i alla fall 18 karats guld. Kanske inte skulle dumpa honom. Nej. Sanningen kommer alltid fram till slut. 18 karat i den också. Det här är också lite vikt, så det blir lite grann av den. Så nu är vi uppe bara här i 34, nästan 35 gram. Aldrig tidigare har priset på guld varit högre. Och det märker kunder när de vill fira högtidsdagar eller kanske till och med fria. Ja, vi hade ju önskat att det inte går upp så här fort och så här mycket alls. Utan vi får hela tiden hitta nya lösningar, för kunden ska ha fortfarande möjlighet att köpa guld. Och det finns ju en gräns på hur mycket man kanske kan ta i sin plånbok. Men så att för oss, dels av den anledningen, skulle gärna få stanna. Alltså det är klart att det påverkar jättemycket på det viset att folk får se över sin privatekonomi väldigt mycket, för det har varit tuffa tider. Och det som vi känner av är ju dels att de kanske funderar, de köper ju fortfarande vigselringar och ska gifta sig, men de kanske tänker, finns det något sätt vi kan få dem billigare? Vi kan köpa en lägre karat av guldet, 14 karat istället för 18 karat. Kan vi köpa mindre diamanter och så. Men framförallt så har de också förstått värdet av att ha eget guld. När priset för 24 karats guld ligger på runt 1100 kronor per gram, då får det snabbt konsekvenser för smyckesbranschen. Prislapparna i montern byts ut i hög takt. Kurvan på guldpriset har stigit brant. Man tänker sig tunna små guldkedjor som förr kostade 1000-1500 kronor och nu kostar 6-8 000 kronor. Så är det jättestor skillnad. Det är nästan så jag själv får tänka till, vart det rätt? Står det rätt? Jag räknar en gång till. Men det är ju så. Och då blir det liksom en reaktion såklart. Men det är någonting med guld ändå, så att de vill liksom gärna ha guld. Och så länge det finns köpare av guldet så finns det också säljare. På Smyckevalvet i Gävle ser man att kunder allt oftare kommer in för att sälja sitt så kallade skrotguld. Det här är en Omega som en 50-årspresent eller vad det är från hans pappa hade fått. En riktig klassiker. Jajamän. Och den här är nog värd ganska mycket pengar. Här slaktar de den och tar hand om guldet bara. Medan som föreslog att det skulle gå till en auktionsfirma som då kan sälja hela klockan. För det kan ju vara så att det är samlare. Men tror du att de hade legat kvar i byrålådan om guldpriset hade varit lägre? Jag vet inte om det var han som fick den idén när guldpriset, han hade följt det och sett det gå upp. Jag tror att det var det som gjorde att nu är det lika bra att sälja. Men guld är lite grann en temperaturmätare på mycket galenskap som händer i världen. Det har hänt på de första 4 månaderna i år, så händer det nästan mer på vad det hänt på 4 år. Det handlar väldigt mycket om de extrema handelshindren, handelskrigen som USA annonserade mot i princip hela världen samtidigt på en och samma dag. Då slog guldet rekord den dagen. Men vad kan man då säga, vad är en säker investering? Finns det någon risk att guld inte kommer att vara en säker investering? Nej, men absolut. Så om man ska ha en väldigt optimistisk syn exempelvis på att USA, om vi tar det är ändå fortfarande världens största ekonomi. Att man skulle driva den ekonomin med mycket mindre budgetunderskott. Att man skulle få dollarn att stärkas. Nej, men det är liksom att världens stora ekonomier sköts mer ansvarsfullt. Att vi blir mer frihandelsvänliga. Att vi blir mindre nationalistiska. Det är något som skulle missgynna det. Tillbaka till smyckevalvet. Nya guldsmycken ska gjutas. Guldgranulatet som når 3/4 av ett decilitermått värderas idag till häpnadsväckande 100 000 kronor. När Anna Danielssons pappa, också guldsmed, hade sin butik 1968, då var guldpriset minst sagt mer blygsamt. Trots lågkonjunktur, skenande guldpriser och inflation har omsättningen på smyckevalvet ökat kraftigt de senaste åren. När Anna Danielsson växlade upp till en större lokal med fler anställda 2020, då låg omsättningen på 4 miljoner kronor. Idag har hon 10 anställda och en omsättning på 12 miljoner kronor. Folk har inte varit så medvetna om det här guldets värde förrän på sista tiden. Alltså man har ju alltid förstått det, men det har liksom blivit mera att det är så många som vet om det nu.
Och att är det guld? Och liksom att man ser det på ett annat sätt. Men förr så var det nog mer om man tyckte om guld eller silver och passa i för färg. Liksom och sådär.